MMA-panelen presenteras i samarbete med Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Och MM Sports. Välkomna till MMA-panelen ännu en gång. Mina damer och herrar, sitter vi här i studion och ska diskutera masskampsport med er. Mitt namn är Paul Vraje och vid min sida har jag ingen mindre än Hesse Mocka. Yes. Sitter här. Välkommen. Tackar. Mm. Och bredvid dig har vi Aftonbladets egen Patrik Syk. God dag. Laddad inför idag? Mm, verkligen. Mm. Bra, perfekt. Vi kommer faktiskt ha en gäst här i studion idag, ingen mindre än Roger Pettersson, kommentator och före detta boxare. Vi kommer diskutera UFC 160, vi kommer diskutera UFC on Fox 8 som gick av stapeln nu i helgen och vi kommer diskutera fighters som twittrar lite udda grejer på sociala medier. Men innan det så ska jag berätta vilka som vann tittartävlingen som vi hade i samarbete med MM Sports förra veckan. Och där tävlar ni om de här priserna. Protein från MM Sports och ett par boxningshandskar. De rätta svaren från förra veckans tittartävling där man kunde vinna de här priserna var Vito Belfort, Ronaldo Chacaré, Rafael dos Anjos och svaret på den andra frågan var i hur många smaker kommer proteinpulvret Body Science Whey att säljas? Och svaret är 9 stycken. Vinnarna är Peter Hermansson som får kosttillskott och vinnaren av handskarna är Carlos Estay. Grattis! Ni kommer självklart få det här hem i brevlådan. Vi kommer även ha en ny tittartävling, men den kommer lite längre fram i programmet. Och nu ska vi diskutera UFC on Fox 8. Vi börjar med matchen mellan Vitor Belfort och Luke Rockhold. Hesse, berätta lite om den här matchen. Grym match. Jag tyckte den var... Hela uppladdningen var bra. Det var fight innan medialt om TRT. Det var jidder fram och tillbaka in vid presskonferensen, sen vid invägningen då kör Vitor fram sin hand på Lukes haka, blir lite fight där också, sen till själva matchen så kör han en wheel kick rakt på hakan på Luke Rockhold som inte någon såg komma. Grymt, han imponerar. Sen det är ju makalöst att han vid nu tänker man ju att Vito Belfort, han är ju typ så här 70-80 år, men han är ju faktiskt bara 36. Sex. Fast han har varit med sedan tidernas begynnelse. Så han var ju så otroligt ung när han började. Men ändå vid 36 års ålder att fortfarande utveckla sitt game och vara så stark. Det är otroligt imponerande. Nej, han var grym. Det är ja, super. Jag menar, andra huvudsparken 2013 som han vinner match på. Och det han gör det mot Michael Bisping och Luke Rockhold. Så att det är verkligen... Två topp fem. Ja, verkligen imponerande. Och han var ju inte direkt varit så här känd för sina fantastiska huvudsparkar liksom. Det är liksom, det är inte så vi känner Vitor Belfort direkt. Är han redo ny titelmatch? Jag tycker det. Jag tycker att det är en den mest intressanta matchen. Om vi nu ska gå händelserna lite i förvägar och utgå från att Anderson Silva vinner sin match i sommar, så tycker jag att det är den mest intressanta motståndaren för Silva. Jag säger nej. Två anledningar. Han förlorar på det sättet han förlorar. Anderson söker nya utmaningar. Inte kul att möta samma kille som han drog en frontkick i ansiktet efter en och en halv minut. Två, så vill jag att... vad heter han? Vito Belfort ska möta en gubbe till och att Jacare ska möta en annan gubbe så att man har två contenders i den viktklassen. För att den är så pass tunn, den viktklassen. Förslagsvis för mig tycker jag att han ska möta Okami nästa. Det är det enda topp fem han inte mött. Och Jacare möter Bisping nästa. Bra tidsplan, då har du två utmanare, får publiken välja vem som ska möta, eller publiken, UFC och media får välja vem Anderson ska möta. Om inte han ska möta John Jones eller slut eller... Eller som sagt, nu går vi händelse i förväg och förmodar att han slår Wideman, vilket är inte säkert. Men lite tankar bara. Vad tror ni om TRT då? Han var väldigt arg på presskonferensen så fort det nämndes. Han vägrar besvara frågor och bara... På ett sätt så är det en... Eftersom det är tillåtet. Han gör inget otillåtet. Så då är det ju inte Vitor Belfort man ska kritisera, utan då är det ju regeln man får kritisera i sådana fall. För han följer ju faktiskt ett regelverk som finns. Och det är klart att han har nytta av att han
tar då den här testosteron replacement treatment. Annars hade han ju inte gjort det. Och det förstår ju vem som helst att testosteronnivåerna sjunker när man blir äldre, och får man då tillbaka dem så är det klart att, att man gynnas av det. Men det här är inte den enda, den enda sporten, framförallt i USA, där det här är tillåtet och där det används. Och det är det även inom, inom UFC. Och ska det vara det? Jag vet inte. Jag är inte medicinsk. Jag tycker det känns lite luddigt. Jag tycker det känns lite tveksamt. Borde kanske låta det vara upp till naturen att avgöra vem som är starkast. Och ålder är ju en del utav det hela. Så, regeln TRT, nja, Vitor Belfort, ja, han följer reglerna. Mm. Det råder väldigt delade meningar om det där, och det är en lika hets debatt varje gång, tycker jag, så fort kommer upp på tapeten. Mm. Jag vill att vi diskuterar lite Jacare mot Kamosi. Hesse. Jacare är ju det som man skulle dominera uppe, och på marken så chokade han ut honom. Det var otroligt ensidigt. Det var bland de mest ensidiga matcherna man har sett på. Det var en mismatch, ja, kan verkligen man ju säga. Men Kamosi kommer ju som sagt från 4 raka vinster, så man kan ju grunda på att han tog en chansning, men man ser att det är stor skillnad. Och han tog väl matchen på väldigt kort varsel. Ja, det gjorde han dessutom. Men nej, så kan man inte säga heller. Han var skriven att ta match. Han skulle möta Rafael Natal, ja, på galan. Så att han har ju tränat, så det är inte så att han bara ska ställa upp på matchen. Han har ju haft en full training camp. Man bytte motståndare, så det var samma villkor för både Jacare och Kamosi. Men Jacare är här uppe. Ja. Han är topp 5. Jag vill som sagt att han ska möta Bisping nästa match. Gå och ta sig förbi honom, så vill jag se en Brazilian fight for the title. Mm. Om det är så. Ja, det kommer det bli i vilket fall som helst, tror jag. Ja. För att brassarna dominerar. Men otroligt imponerande, Jacare. Stark! Alltså var stor och stark. Och, alltså han gjorde som han ville. Han bara plockade ner precis när han ville. Och det var ju bara en tidsfråga, även om han försvarat sig väldigt bra. Det är, ja, det är en väldigt, väldigt duktig grappler förstås, och sådär. Och han stretade emot så gott han kunde, men väldigt imponerande, men väldigt ensidigt. Man såg ju efter bara någon minut hur det skulle sluta, känns. Det är det här man ser skillnad på de bästa BI-killarna kontra de som är relativt bra på BI. Att så fort ett litet misstag, en liten öppning sker, där är Jacare, där är Demi Maia, där är Shinya Aoki, där är Verdum. Så det är fortfarande, alla som säger BI spelar inte stor roll. Det är ganska stor, det är en viktig del av. Och visst hade det varit skönt om den här omoplatan hade blivit avgörande. det hade ju varit helt magiskt. Men det är lite svårare, tror jag. Det var nära. Det var nära. Jag tror han har ont i axeln i alla fall. Ja, det tror jag också. Mycket. Den hade ju varit skön. Det är inte så ofta man ser ett avgörande på omoplata. Nej. Lite kontrovers däremot är även Dana mot Rafael Dos Anjos, där den gick tiden ut och det slutade med domslut till Dos Anjos. Till och med Dana White twittrade faktiskt att Dunham got robbed. Hesse, vad säger Instämmer. Du? Instämmer. Han blev rånad. Din bedömningsmått fortfarande. Det är, personligen tyckte jag att han vann. Om inte han vann alla 3 ronder så vann han minst 2 ronder. Det var han som dikterade farten. Det var han som fick det bästa ur ståendes, och att han fick sina nedtagningar i både första och andra ronden. Jag tyckte han borde vunnit, men som sagt, lämnar inte till domarna. Eller så är ju Wim jävligt övertygande. Vilket, det vilket inte man kan ju tycka att han nästan gjorde. Men, nej, men det kändes som Dunham var den bästa. Ja, det var nog sagt om det kanske, eller? Nej, det känns som det är lite skumt med Brasilien varje gång man möter en brasilianare. Resans match. Det är nästan, man skulle nästan gå dit. Nu, jag tycker Resan var mer på vägen. Men det är nästan det värsta rånet sen Resa. Ja. Det var också i Brasilien. Exakt. Brasileros. Men det kanske vi inte ska dra för stora växlar på. Men nej, det var nog jag tyckte nog inte heller att det var ett korrekt omslut. Alla eniga med Dana White. Vi har lite tipsrader från förra veckan. Vi får se på dina, Hesse. Vad hade här? Jag hade suttit där om det hade varit riktigt. Om det hade varit någon annan gala än i Brasilien. Då hade Dana vunnit. Ja, det var ju bara en miss där, om man säger så. Och missen beror väl mer på domarna då. Kan man väl säga. Exakt. Här är dina vilda.
Ja, Belfort var ju dock på knock första rundspark. Ja. Jacareza mission rätt. Dunham. Hade du satt förlust på domslut där så hade den varit vilt. Exakt. Och korrekt. Nu var det dock förlust på domslut. Mm. Ta det nästa gång. Ta det nästa gång. Yes. Mycket diskussioner om hur mycket man får prata på sociala medier eller inte. Och det gäller även privatpersoner såsom anställda. Många lite offentliga personer brukar skriva att mina tweets eller mina statusuppdateringar representeras inte av min chef. Men däremot så har en kille gått ut och tweetat angående att Pat Healy faktiskt har blivit av med sin vinstbonus för hans match i tidigare gala här. Han blev alltså av med $130,000. Som istället gick till, vem var det gick till istället? Hesse, det gick till Brian Carraway, Brian. Misha Tate's man. Precis, han får det istället nu vinstbonusen. Det här gjorde Nate Diaz förbannad, så han langade ut en tweet där han skrev någonting med att han som tog pengarna från honom is a fag, hade han skrivit. Och det här har ju då fått ganska många att se rött och han har blivit avstängd. Mm. Han har blivit avstängd från UFC. Ja, alltså... Det här är ju inget som är unikt för UFC att man gör på det här sättet. Vi har sett fotbollsspelare till exempel gå ut och kritisera domaren efter matchen och åka på böter utav jag kommer ihåg Ryan Babel som spelade i Liverpool. Han twittrade ut en bild på domaren från matchen i Manchester United-tröja och menade att han var färgad. Och åkte på böter utav engelska FA då. Så att det här är... Det är någonstans, är du en offentlig person, vilket de här människorna är, så är din Facebook, din Twitter, det är inte helt privat och det spelar roll vad, hur du beter dig där. Det reflekteras mot den som du då arbetar för. Och det är nog naturligt att det är så. Och jag tycker nog inte att Nate Diaz ska hålla på och slänga sig sådana saker på Twitter. Och då får han nog stå för konsekvenserna. Nu jobbar du på Aftonbladet. Du kan lite code of conduct så du vet hur man ska bete sig i media. Jag är ingen offentlig person som Nate Diaz. Jag kan säga vad jag vill, när jag vill, hur jag vill. Mm. Men Nate Diaz, för Guds skull, släng inte ut slang som fag. Säg bara synd om Pat Healy som åkte på liksom. Absolut. Eller säg att du känner för honom, att det är synd att det blev så här, men gå inte och kritisera Brian Carraway som blev glad för att han fick sin bonus. Det är klart. Där måste jag fråga bara, hur tolkar man det? Är det Carraway han syftar på eller är det Dana White? Nej, han är ju lagt på Carraway för att han gick ju ut och twittrade så här, jag gillar inte att folk röker på. Och typ så här, gott att jag fick min bonus. Det är klart det är gott att jag fick min bonus, 400,000. Om någon knackar på din dörr och säger här har du 400 lax, där har jag sagt tack som fan. Så kommer Nate Diaz koncentrera på att slå dina motståndare först. Du ska inte gå ut i sociala medier, du är en offentlig alltså, person. Att Nate Diaz reagerar så här, det är ju inte speciellt förvånande. För han är ju någonstans, någon sorts känslomänniska ju. Och har väl inte alltid varit känd för att leverera de smartaste utspelen. I världen och det är precis som både Nate och Nick de gillar ju, dels gillar de att provocera och dels så är de ganska arga killar någonstans i grunden och sen så gillar de att försvara det här med att röka marijuana också. Diaz-bröderna är ju inte de första heller utan Mitrione, Miguel Torres också råkat ut för det problemet. Är det rätt av UFC? Jag tycker det, därför att de här är offentliga personer i UFCs universum. De är anställda där, de befinner sig där. De heter ju ofta liksom MMA, UFC, Nate eller något sådana här saker. Alltså de är kända tack vare UFC inom den här organisationen. De arbetar för den. Exactly. De har skrivit på en code of conduct. Mm. Framförallt, det är väl det viktigaste i sammanhanget, att de i sitt kontrakt har att de måste följa de etiska reglerna som UFC har satt upp. Då går vi vidare. Nu på lördag, UFC 160 går av stapeln. Main eventet, Cain Velasquez mot Anthony Bigfoot Silva. Vill ni ha all info om den här galan så går ni in på kimura.se. Nu Hesse, ge oss lite info om det här main eventet. Intressant match. Cain Velasquez slog Junior Santos på ett sätt som man aldrig kunde förvänta sig. Cain Velasquez var... Tillbaka till sättet där jag, bra cardio, bra händer, bra brottning, bra. Han var ju grym, jag har aldrig sett någon tungviktare så bra som honom. Och sen å andra sidan möter han en Bigfoot som han tidigare har slagit, men jag tror att det här kommer bli en annan matchbild än första matchen. Bigfoot kommer från två
fina vinster mot en mot Travis Brown och en mot Alistair Overeem. Mm. Och den mot Alistair såg han ju jättebra ut. Så att enda logiska valet för UFC var ju att köra Kane mot Bigfoot. Mm. En väldigt, väldigt grunddivision förstås, som vanligt, tungvikten. Ja. Och jag håller med där. Jag tyckte också Cain Velasquez, den insatsen mot Junior Dos Santos är det bästa man har sett i tungvikten. Ja. Det var otroligt imponerande. Och den enda som, det finns egentligen ingen som har varit i närheten utav att hålla den nivån, det är ju Junior själv då. Nej, kanske. Exakt. I första mötet, alltså att han träffade honom väldigt tidigt då, men Bigfoot håller inte den nivån. Har aldrig gjort och jag tror aldrig kommer göra heller. Sen är han ju väldigt stor och väldigt svår att handskas med av den anledningen, men jag tror att det här blir väldigt, väldigt enkelt för Velasquez. Får bara dra stats på den här. Kane kommer in på 1,12 medan Anthony Bigfoot Silva går in på 5,50. Stor ja. Underdog. Ja, enormt stor underdog och det tycker jag speglar verkligheten. Mm. Men sen ska man inte räkna ut hur tungviktare kan gå hur som helst. Ja. Speciellt när det är sån här stora händer som Bigfoot. Så... Ja, se bara förra matchen. Ja, se vad han gjorde med Alistair som ju i min värld är också en mycket bättre fighter än vad Bigfoot är. Ja. Och något oinspirerad och slarvig i den matchen. Och det är ju det som gör att Bigfoot har titelchansen nu. Det är ju rent... Så rent konkret, vad ska Bigfoot göra för att vinna? Bigfoot ska köra samma gameplay som han gjorde mot Alistair. Försöka köra dirty boxing, försöka trycka mot cagen. Han bantar ju till 265 pounds. Han väger otroligt mycket. Trycka upp honom, lägga sin tyngd på honom och försöka få in sina uppercuts, få in sina tunga slag. Men jag ser inte det ske, för att hur ska man hålla Velasquez mot en bur? Alltså Velasquez rör sig som en José Aldo i cagen. Så att, ja, men nej, det här känns som en ensidig match. Dock tror jag att han kommer bjuda till mer bättre dans den här gången än vad han gjorde förra gången. Så att, men Velasquez kommer... Vad ska Kane göra för att... Kane, oj, han ska ja. Han ska trycka på gaspedalen. Ja. Det ska han göra. För att, jag menar, ta bara orken, konditionen, mjölksyretåligheten så kommer... Om Cain Velasquez sätter det trycket som han gjorde mot Junior Dos Santos, då kommer Bigfoot vara slut. Men grejen är, man kan inte säga om, för att varje gång Cain startar en match, han sätter på gaspedalen ändå. Det är någon switch han har som jag aldrig sett någon annan UFC-fight ha. Man ser ofta Anderson Silva lite lugn, man ser GSP känna av. Men Cain Velasquez, framåt, kör direkt, tar ner, upp, ner, mot Brock Lesnar. Fan, jag hade varit livrädd att möta Brock Lesnar. Han sket ju honom, körde över honom direkt. Samma sak mot Velasquez, mot Junior Dos Santos förra matchen. Inte en sekund vänta, han kör rakt över motståndarna. Det är det som jag tycker är, han är en 10 poäng, alltså. Han är grym, Velasquez. Hur tunn är divisionen? Jag tänkte, de möts ju i princip varannan gång nu. Så är det ju ett möte. Det tycker jag man kan se på den här matchen, hur tunn divisionen är. Och det är jättetråkigt. Jag menar, tungvikten är tungvikten på något sätt. Det var något av det dummaste jag sagt idag, förklart tungvikten är tungvikten. Men den är ju speciell för att det är de största killarna. Men jag tror att problemet kommer bli bättre. Det kommer lösas med framtiden. Eftersom att det är mer pengar i sporten nu, mer atletiska tungviktare kanske inte går att satsa på K1 eller boxning eller wide receivers eller linebacks i NFL. Kanske börja satsa på MMA istället och UFC. Något som har varit lite tråkigt tycker jag. Vi har ju sett några tungvikter som har varit liksom på väg, men det är ingen som riktigt har exploderat. Som Stipe Miocic trodde jag skulle kunna ta ett steg till, kanske utmana topp 5. Fick ju stryket av Stefan Struve, också en kille som man hoppade skulle kunna ta den där sista steget, har inte heller riktigt gjort det. Det har ju funnits några sådana där, va? Men jag tror Kane och Junior kommer mötas väldigt många gånger inom. Det känns som de är så i en egen division i den här. Det skulle vara Alistair Overeem om han tar ett år och bestämmer sig för att han ska bli väldigt bra på det här med MMA. Så tror jag han har potentialen att göra det. Det enda jag ser faktiskt är John Jones som ska gå upp i vikt. Annars så tror jag inte. Ja, det är jag ju tror Alistairs kropp är förstörd, stackaren. Jag tror hans karriär är över också, om jag ska vara helt ärlig. Jag tror inte han kommer aldrig kunna matcha Velasquez eller Junior Dos Santos eller John Jones. Jag tror han är den enda som kan se in. Om John Jones går upp så tror jag att det är den tuffaste matchningen för alla. Det vore extremt intressant att se John Jones mot Cain Velasquez. Ja, grym match. Jag tror det är
det är den enda supermatchen vi kommer få se, tror jag. Velasquez senaste vinst är mot ingen mindre än Junior Dos Santos som ska möta Mark Hunt i co-main-eventet på den här galan. Hesse, vad säger du om det här? Kvällens banger-match. Två stand-up-fighters som är grymma på och obviously jävligt bra på knocka människor. Så jag ser riktigt fram emot den här matchen. Han hade lite visa problem, men tydligen så blir det klart idag att Mark Hunt får ställa upp. Och jag tycker den här matchen kommer bli riktigt kul att se på. Jag älskar ju Mark Hunt. Det är sen K1-tiden så har jag hans haka har ju stått pall för mer smörj än någon annan kroppsdel någon annanstans, tror jag. Otroligt hård, slår ju fruktansvärt hårt. Och sen bara det här, alltså som han gjorde mot Stefan Struve sist. Han bara, den sitter, han ligger, jag går. Det är liksom, då är matchen slut. Skön fighting spirit på något sätt liksom. Alltså, fin historia också i UFC, de vill ju köpa loss hans kontrakt ju. Han tackar nej, förlorade första matchen på, jag tror det var armlås eller något submission. Ändå fortsätter han kämpa, han har några matcher kvar. Så nu har han vunnit tre raka, fyra raka till och med. Och alla på positivt sätt. Knocka Struve. Nu vinner han över Junior Dos Santos, kommer han ju få en titelmatch. Uh-huh. Fattar vi ingen Cinderella story det måste bli för 39 år gammal. Ja. Jag kan bara dra lite odds här. Santos kommer in på 1,23 och Mark Hunt går in på 3,85. Han är alltså underdog. Vad ska Hunt göra för att vinna? Hunt ska göra det han är bra på. Slå hårt och dra i för Kung Fosterland. Och han måste komma nära Junior Dos Santos. Nu vet du inte hur reachen skiljer mellan båda två. Men det där är han van vid. För ja. han har mött längre killar i hela sin karriär. Men han har aldrig mött en kille som har lika bra händer som Junior Dos Santos. Han har mött killar med betydligt bättre händer än Junior Dos Santos. Nej, i MMA. Men inte i MMA. För att Junior Dos Santos är bra på marken också. Han har tagit ner sina flesta motståndare förutom Cain Velasquez. Han är bra på Brazilian Jiu-Jitsu. Så det är ju inte bara att han har bra händer, Junior Dos Santos. Han har bäst händer som han har mött gör transition till MMA. Och det är där, han kommer besegra Mark Hunt. Men han har inte mött en kille som har så bra händer. För att Stefan Struve var okej händer, bra, bra boxing, bra ned. Han är inte bra på att ta ner, han är bra submission. Mm. Men Junior Dos Santos är bra på allting. Absolut. Så därför så måste han passa sig för hans reach, han måste passa sig för att bli nedtagen. Han har inte bättre kondition än Junior Dos Santos, det kan jag garantera. Med sin stora mage. Han vill ju stå och trada. Ja, och komma in på honom. Ja, han vill stå nära, han vill stå och trada, han vill att det ska bli ett sluggerkrig för att han har hakan för det. Exakt. Men Junior Dos Santos är ju förstås en mycket bättre MMA-fighter. Och jag tror att han kommer plocka ner Mark Hunt. Ja. Alternativt då utnyttja sin distans och sin längd. Men det är farligt för att stå och trada med Mark Hunt, det är farligt. För den där, jag tror inte han kommer göra det, det är för stor risk. Ja, jag tror också att han kommer riskminimera och försöka göra det här till en MMA-match helt enkelt. Det är så man ska göra det. Även att det inte det brukar ju inte vara Dos Santos gameplan. Han brukar gilla att hålla det stående. Men ofta så har Dos Santos bäst händer när han möter sig någon annan motståndare. Men nu möter han en kille som kan bryta folks käkar. Och jag tror mig, det är ingen som vill stå framför Mark Hunt och trada. Folk har gjort det, folk har åkt ner. Så att, även om Junior Dos Santos är jättesäker på sina händer, såg vi vad som hände med Cain Velasquez. Han bröt ju hela hans ansikte nästan, Cain Velasquez. Ja. Och nu snackar vi Mark Hunt. Får han in en sån träff som Cain fick, då är det över. Mm. Bye bye. Och svaret får ni på lördag, UFC 160. Vi går vidare. James T. Hona tar sig an Glover Teixeira. Hesse, vad säger du om det här? Det här var väl inte den originalmatchen. Jag tror Glover skulle möta Ryan Bader, som jag hade sett fram emot lite mer den här matchen. För att jag tycker det här är, trots att det ännu inte är mismatch, tycker jag det här är mismatch i mina ögon. Även om man, om man kollar på ranking så tror jag de är lika, relativt nära varandra. Men för mig så är Glover Teixeira några etapper högre upp, och jag hade gärna velat se han möta en bra brottare som kan ta ner på marken. För att alla Glovers matcher har vi sett att han har stått upp och bara tradat och varit bättre stående än alla sina motståndare. Men mot Ryan Bader så finns ju den risken att kunna bli nedtagen. För att det är ju han och Alexander Gustafsson som är the next big threat. Och jag vill se vad han skulle gå för nu. Tyvärr får man inte göra det, då James Tuna är väl en spegelbild av Glover, men kanske aningen sämre. Mm. Inte ha brottningspedigrin. Men här har de ju försökt hitta en så
rolig match som möjligt. Jag tror det kommer bli jätterolig. Det kommer bli fyrverkeri, ja, det tror jag också. Det är två knockout-artister som de brukar kalla dem. Men det känns väl ungefär som... Jag tycker det är intressant med Tejon att han har jobbat sig tillbaka efter att ha varit väldigt på fallrepet. Liksom. Ja. Att han ändå klättrat tillbaka och gjort flera bra matcher. Men sen det känns han ändå som en kille som inte riktigt räcker till mot de allra bästa. Nej, sen hade han lite tur skulle jag vilja säga i sin förra match mot Ryan Gimo. Där han var praktiskt taget utslagen, men på något vänster revanscherade han sig och kom upp. Väldigt starkt att komma tillbaka där. Ja, och att Glover går från Rampage som ändå var topp 10 när han mötte honom och mötte James Tejon. Ja. Lite stats med de här grabbarna. Glover Teixeira går in på 1,33 och James Tejon på 3,10 på Unibet. Underdog på James, kanske inte så chockerande. Men vad ska James göra då för att vinna mot Teixeira? James måste nog... träffa honom tidigt. Ja, det tror jag också. Men han har ju mött Fabio Maldonado och Rampage som är bra på boxa. Så han har inte fått några ordentliga träffar innan. Han är alltså ganska svårträffad ut, så att... Jag har ingen aning faktiskt riktigt vad han ska göra. Han kommer inte brotta ner Glover Teixeira heller. Så ja, man får hoppas på att han lyckas slå ut honom eller vinna stående kriget. Men jag tror inte han kommer kunna göra det. Okej, tipsrader Hesse. Ja, det är väl, om det har framkommit så är det väl Cain Velasquez vinner. Junior Dos Santos vinner och Glover Teixeira vinner. Okej, du valde de givna enligt oddsen. Så 1,83. Måste vinna tillbaka med den här pengar från förra veckan. Ja, precis. Väldigt svårt att tippa på något annat sätt. Ja. Känner jag. Det är tre ganska så... Oj, ganska du körde på samma? Ja, helt och hållet. Ja. Väldigt, väldigt tråkigt. Jag önskar att vi hade kunnat bjuda tittarna på någonting, en mer färgsprakande analys. Men det fick faktiskt bli tre favoritsegrar, för jag ser inte att det ska gå på något annat sätt. Vill ni ha möjlighet att vinna boxningshandskar och kosttillskott så ska ni delta i vår tittartävling som vi har i samarbete med MM Sport. Och vinsten visar jag återigen. Självklart. Proteinet från MM Sports och MM Sports boxningshandskar. Och då ska ni svara rätt på de här fyra frågorna. Först är, vem är vinnaren mellan Cain Velasquez och Anthony Silva? 2, vinnaren Junior Dos Santos, Mark Hunt. 3, vinnaren Glover Teixeira, James Tejon. 4, vinnaren Brian Gray Maynard och TJ Grant. Sist men inte minst, femte frågan. Vad kostar MM Combat Boxing Gloves från mmsports.se? Första priset, handskar. Andra priset, Body Science Way. Så gå in på kimura.se så hittar ni tittartävlingen där. Nu har vi i studion, jag skulle nog säga, rösten som ni äntligen kommer få ett ansikte till. Och då vill jag hälsa Roger Pettersson välkommen till MMA-panelen. Ja, men tack så mycket. Mycket trevligt att vara här. Och känns lite annorlunda också. Gör det, va? Jag kan tänka mig att nu när ni hörde honom så känner ni direkt igen. Du jobbar som kommentator åt en hel massa tv-kanaler har du kört åt. Ja, jag jobbar åt Eurosport i 11 år, 1997 till 2008. Men sedan 08 då är jag på Viasat Sport och TV10 är den... av deras kanaler och som sänder de boxningen direkt. Precis. Och du har ju faktiskt ganska gedigen boxningserfarenhet själv. Ja, jag boxade så många år. Jag har svensk rekord i antal SM-guld med 10 SM-titlar. Men det är en kille som har 9 nu som är väldigt, väldigt nära. Så att, vi får se hur länge till jag håller det rekordet. Men jag har lovat att ge honom, hänga på honom guldmedaljen när han slår mig och tar mitt rekord. Ja, det är skönt. Bashir Hassan, en kille från Malmö, men han... Djurgårdsboxade sedan några år, precis. Okej. Hur känns det att sitta och kommentera så mycket som du gör? Det känns väldigt bra. Det är kul att man får ha den sport man ägnar sig åt i så många år som sitt levebröd, kanske för att säga, men i alla fall delvis så. Och det var en slump att jag började kommentera boxning. Det var Bent Grive, en legendarisk boxningskommentator som gick bort för några år sedan, men som... då på Eurosport där ringde mig i början på 1997 då och frågade om jag var intresserad av att kommentera boxning. För han hade då innan ringt Svenska Boxningsförbundet. Och jag tror att det var en kompis som skojade till mig, så jag slängde på luren till Bengt. Ja. Så där kunde min karriär bli kort. Men han ringde upp igen, betydligt mer irriterad, och sa att det var Bengt River från Eurosport i Stockholm. Ville prova att kommentera boxning för oss då. Och då bad jag naturligtvis så mycket om ursäkt. Och sen fastnade jag på Eurosport i 11 år då och lämnade dem då för 5 år sedan. Okej.
Den 1 april 1997. Men då var du i Adrax aktiv också när du... Det var jag. Jag var 24 år, bara ett par månader gammal när jag gjorde min kommentatorsdebut. Jag var i allra högsta grad aktiv då. Men det var någonstans där, omkring 95, 96, 97 då, som Eurosport började gå på svensk kommentator. Eurosport var annars mycket känd för engelsk kommentator då. Där de hade basen i London då. Men du gjorde det, för du hade väl OS-satsning och grejer då, de där åren också va? Det hade jag också under samma tid. Ja. Så att jag slutade väl egentligen, eller började trappa ner på boxning kan man säga, efter 2001. Så att då 97 var jag i allra högsta grad aktiv då. Jag var borta också på en del tävlingar och vi var två personer då, som delade på kommenteringen då. Så att han fick då kommentera lite, den andra killen lite mer då, när jag var borta på tävlingar, VM och EM och liknande. Hur kom du in på boxning? Det var en slump. Jag var bara 9 år när jag började. Vi hade bytt, jag är från Borlänge, Dalarna, en liten stad, och hade flyttat inom Borlänge till en annan, började på en ny skola, och då blir man lite ensam där och mobbade väl fel uttryck, men man fick lite fiender och då hamnade jag i något bråk, och då sa farsan att så här kan man inte hålla på med, så nu tog han mig till boxningslokalen då. Och så hamnade jag i boxningslokalen och där fick man lära sig disciplin och skötsel. Och så jag var inte någon bråkstake på något vis på allvar. Men däremot så var det någon bra att läxa upp den lilla grabben och att han fick lära sig. Att du slapp ju bli bråkstake. Ja, jag slapp bli bråkstake då. Att man då fick fightas under regel då och under kontrollerade former så att säga. Och 10 SM-guld senare så är det ingen av de gamla skolgrabbarna som kommer fram och tjafsar med det va? Nej, då, väldigt flera, ja, det är väldigt få som jag har haft som bråkstakar någon gång. Utan jag var ju väldigt ung, 9-10 år, jag kommer knappt ihåg det själv. Men däremot så har jag inte haft så mycket problem även senare i livet med bråk utanför boxningslokalen så att säga. Mm. Jag måste fråga angående kommentatorers grejen då. Hur kom det? Du har kört lite MMA där också va? Ja, precis. Jag var ju, det var boxning jag höll på med till en början, men jag kommenterade väldigt många olika sporter. De allra mesta sändningarna jag gjort, flest antal, var faktiskt under vinter-OS 2006 i Turin. Där jag kommenterade 53 sändningar på 2 veckor och inte en enda var en boxningssändning. Då var det en massa olika sportvintermagasin faktiskt. Så att jag har kommenterat väldigt många olika sporter som inte kan sporta alls. Massa rugby, amerikansk fotboll och mycket sånt och som man normalt inte förknippar med kampsport överhuvudtaget. Alltså. Men det är ju såklart, och sen 3-4 år tillbaka är det bara boxning jag jobbar med då. Men även K1 en hel del då, det som kickboxning då, och väldigt kul. Men det tappade lite där då de sista åren då, när K1 försvann och gick i konkurs det företaget då. Vad tycker du om allt det nya som har dykt upp? Eller nya som har dykt upp, men om vi ser, du ifrån boxning då, om vi ser på K1 och MMA, och hur ser du hela den? Jag tycker det är jättekul. Jag kollar ju på väldigt mycket MMA också, framförallt ser jag ju varje UFC då. Och om inte direkt då, om jag jobbar samtidigt så ser jag det eftersänt då. Och det är fantastiskt kul. Mycket, mycket roligt. Det är få ändå inom boxningen just då som är riktiga... fantastiskt. Alla nästan som ser boxning, en stor del i alla fall, ser bara boxning och ser inte. Det tycker jag är konstigt, för att jag tycker det är väldigt kul. Det finns ju fler som jag också, men som ser lika mycket både MMA och boxning. Mm. Väldigt kul tycker jag, framförallt UFC då. Fantastisk organisation att bygga upp det som ett fantastiskt företag. Hur mycket tycker du boxning skiljer sig mot MMA? Det har ju blivit, som också många inom MMA vet, att det handlar ju mer och mer om att om man är en bra stående fighter, oavsett om man är boxare eller kickboxare, så måste man få det hålla sig stående. När de som var bra att fightas och mindre bra på att brottas då, när det slog igenom ska vi säga, för 10-15 år sedan, eller när det utvecklades mer för 10-15 år sedan, så var du tvungen då att kunna båda två lite grann. Men det var väldigt få som kunde båda två. Du kunde antingen brottas bra eller så kunde du antingen boxas bra eller kickboxas bra då. Men idag så räcker ju inte det. Kan du bara brottas bra så blir du ju sönderslagen. Kan du bara, vilket har blivit mer vanligt, att boxas bra eller bara sparka bra och inte brottas alls, så har du inte en chans. Du åker ju ner på rygg, du åker på ett armlås, du åker på ett benlås, och så då förstår de ju hur viktigt det är att kunna brottas bra också, och då hör man att man klappar för det gör ont. Så att nu börjar det bli mer allround. Förut kunde man säga kanske att det var ju under en bra tid bättre att komma från brottningen då, om du ska vinna de stora tävlingarna, framförallt UFC det största. Men idag gäller det att vara bra på allting i stort sett då. En bra boxare blir ju väldigt bra då för att då kunna klara sig på att hålla sig stående. En bra kickboxare måste kunna också han då klara sig från att bli brottning. Och brottarna då måste ju vara duktiga då på att kunna slåss också, att kunna då
hålla sig till brottningen, att de inte blir utslagna innan då. Vi har ju sett en liten renässans kan jag tycka, just för boxningen inom MMA. Det är väl där som sporten har utvecklats mest de senaste åren tycker jag. Där, för hon har varit ganska, skulle jag säga, dålig men inte så värst utvecklad hos många MMA-fighters. Boxningen alltså, var ju dålig tekniskt, tycker jag, precis just i MMA. För att boxarna då som kom då trodde ju att de kunde gå in och bara boxa så använda armarna och trodde att det räckte, men det räcker ju inte. Så fort du åker på ett lås då, vare sig det är en strypning eller ett arm eller benlås, så har du ju inte en chans om du inte lyckas hålla det upp. Det spelar ingen roll hur bra du slås. Och samma sak då tycker jag även att kick och thai-boxarna har blivit bättre nu på att utnyttja det de är bra på då. Och de då som möter kick och thai-boxare har blivit väldigt mycket bättre på att blockera, framförallt de låga sparkarna som gör fruktansvärt ont på benen om man inte är med. Det är ganska lätt att blockera de höga sparkarna. Nu är det mer allround. Det är mer väldigt kul att se just UFC. Och det utvecklas väldigt mycket tekniskt tycker jag. För att det fanns väldigt duktiga brottare, grapplers och så vidare. Men just de här riktigt duktiga boxarna, så att tekniskt kunna slå bra kombinationer, kunna utnyttja vinklar, ha ett ordentligt fotarbete. Det tycker jag man har sett mycket mer av de senaste åren. Boxarna är de som har kommit senast tycker jag också av alla. När vi pratar om UFC så alltså pratar om free fighting. Boxarna har kommit senast och det är för att det är den äldsta sporten som bara håller sig till boxningen med bara slag då. Mm. Och därför har det förmodligen, för att det fortfarande är så stor sport också, det går så att tjäna så mycket pengar, så på bara boxning också i och för sig är en orsak till att det är få boxare ändå som gör succé då i UFC. Vem skulle du säga är den bästa boxaren inom MMA? Finns det någon där som du tycker sticker ut? Jag tycker Anderson Silva är väldigt duktig, även om han inte alls är någon boxare egentligen, så tycker han är en suveränt skicklig boxare med just den här tajmingen, fotarbetet som är så brant här. Han är ju bra på allting då. Men jag tycker han är oerhört kul att se faktiskt. Han har också flaggat lite grann för att känna på en boxningsmatch. Och det tycker jag att han har all anledning att göra också, för att det skulle vara väldigt kul att se. Han hade säkert kunnat kliva in med en ganska bra PPV-slant på en boxningsmatch kan man tänka sig. Det måste finnas promotion som skulle vilja göra den matchen. Ja, Anderson Silva är inte bara stor i Brasilien, utan det är så många i hela världen, som är framförallt västvärlden då, förutom då Brasilien, som tycker att han är väldigt, väldigt spektakulär att se. Jag skulle vilja, du Patrik, om vi börjar med det här, du hade upp tre stycken boxare inom MMA. BJ, Nick Diaz och Junior Dos Santos är mina tre. Finns säkert ett tiotal andra, men de tre som jag tänker på främst nu. Mm. Som man har hört mycket om, att de har bra händer, bra boxning. Som de skulle kunna kanske klara sig bäst inom boxningsvärlden. Vi måste ju lägga till Alexander Gustafsson där, som ju också kommer från en boxningsbakgrund in i MMA. Och har ju en väldigt bra, kanske inte så skolad, färdig boxare då. Va? Men har ju väldigt fin MMA-boxning. Men de tre som du nämnde stämmer mer in på de som man inte förknippar med bara ultimata boxar, utan som ändå kan boxas väldigt bra, som man inte, jag tycker just vad de förknippar med ändå som en boxare. Han har varit svensk boxning mer. Men visst är det väldigt bra förslag ni har. Och sen har vi ju Gegard Mousasi som gjorde en OS-satsning så sent som till London. Han tränade ju faktiskt för att boxas i OS för Holland. Och då krävs det ju ett visst kunnande förstås. Han sa det till mig också, jag pratade med honom innan här, att man tror att man vet någonting om boxning tills man sparras mot en riktigt bra boxare. Då inser man att man inte vet någonting. Jag jobbar ju själv som personlig tränare, då tränar jag väldigt många i boxning just, för det är bara boxning jag är bra på, men som håller på med andra kampsporter, med brottning och med kick och thai-boxning och sådär. Och då känner jag att det är ju en skillnad just det där när man bara slår då sådär. Medan de då boxare som då, det är väldigt få boxare som provar brottning och MMA-liknande sporter. Medan de MMA då är bättre tycker jag på att då prova boxning och prova kick och thai-boxning, prova lite allting. De är mer van med det. Många är så låsta vid boxning som håller på med boxning alltså. Hur är svensk boxning för tillfället? Svensk amatörboxning är väl ungefär precis som den har varit under de senaste 20-30 åren. Alltså de är ganska lågt i Europa och väldigt lågt i världen alltså, om vi pratar amatörboxning. Alltså. Svensk proffsboxning är mycket större nu än vad den har varit på 10-15 år.
Ungefär när Paolo Roberto var som bäst för 10 år sedan när han mötte Arman Kranstedt. De mötte 2002, om jag inte missminner mig, i en VM-match i Tyskland. Ungefär då var ju det ganska stort med proffsboxning. Och det var inte bara Paolo Roberto som var stor. Arman Kranch minns ni säkert från Malmö. Och det fanns några till killar som var väldigt George Scott bra. Innan George Scott strax innan det, precis. Då. Han var i slutet på sin karriär där ändå. Men precis. Sen har ju boxningen varit väldigt liten ett tag. Det har funnits få boxare, både som amatör och som proffs. Men nu börjar ju boxningen igen, framförallt också då för proffsen, tänker jag, synas lite mer. Det är fler proffsboxare, det är fler som är bra. Mm. Skulle du kunna nämna några där när vi ändå är inne på det? Svenskar som är på väg upp? Ja, Badojak tycker jag är en väldigt duktig boxare. Det finns flera, men Badojak är den som har lyckats bäst och som har gjort flest matcher då, som har tv-sänds i alla fall. Då. Anthony Jigget heter en annan kille som boxade på OS i London. Det var tre svenskar där, två killar och en tjej. Han är den som var bäst av de svenska boxarna där i London. OS är väldigt, väldigt duktig också. Det finns flera boxare. Badojak heter en kille som har sin bas i USA. En av få boxare som har boxats i USA då. Som har fått ett kontrakt med Floyd Mayweather då. Som är i samma viktklass ungefär som Skoglund då. Sådär. Väger kring 80 kilo då. Naim Terbunja heter en kille från Linköping som också är, han är i samma viktklass som de här grabbarna som boxade själv på OS 2008, det som gick i Peking i Kina då. Och så att de tre, det som är roligt med dem är att de är i samma viktklass ungefär och samma som Skoglund också då. Och Oskar Alin också är ungefär i samma klass. Det finns en 3-4 svenska som är i samma viktklass. Kring 80 kilo väger de allihopa. Och det skulle vara jätteroligt att se dem mot varandra istället för att de möter helt okända personer som ingen vet vem det är. Det är kanske också en av de mest intressanta viktklassen på något sätt. För det är ändå så pass stora killar att träffa dem så träffar de ju hårt. Ja, visst är det så. Supermellanvikt och lättungvikt väger de mellan 76 och 80 kilo ungefär. Det är oerhört spännande att se. De är inte så stora att de blir långsamma och tråkiga. De är inte så små så att det blir så lösa slag så att säga, så att det blir odramatiskt. Det är en härlig viktklass, det här lätt tungvikt och 80 kilo väger de ungefär då, alla fyra de här. Mm. Patrik, du har de tre bästa boxarna som du tycker just nu. Jag håller med. Alltså, förstås, Erik Skoglund tog den första titeln då, som en svensk på här sidan har tagit sedan Arman Kranch. Även om det var det kanske är en av de minsta titlarna man kan ta, det var en juniortitel, så var det ändå mot ett motstånd som precis som Erik då kom obesegrad, en väldigt tuff britt. Och det blev en väldigt tuff match för Skoglund som han till sist vann då efter 10 ronder. Så jag håller nog honom som nummer ett. Med Badojak som tillhör Floyd Mayweathers, som ni säkert känner till, hans stall då. The Money Team i Las Vegas. Mm. Och det var så häftigt för att jag pratade med Bado. Han berättade att han hade suttit fast i en agentur som var väldigt skadlig för honom. Han fick inte gå de matcherna han ville och han kunde liksom inte ta sig ur det. Och han var kontrakterad då för en massa pengar. Och då kom Floyd Mayweather in och... Ja. Bestämde. Så här går det till och så fixar han det. Ja, han sa bara helt enkelt att men då köper jag det från kontraktet. Han frågade inte ens vad det kostade, vem det var, han ingenting. Han brydde sig inte ett smack om det. Han kunde inte bryta sig mindre. Jag gillar dig, nu är du med mig. Men hur stort liksom... är det att han blir kontrakterad på det här sättet? Det är väldigt, väldigt stort. Bara en sån sak som att Mike Tyson har ett smeknamn för Badojak. Ja. De är liksom, han är där och hänger liksom. Det här är ju boxningsvärldens coolaste gym, får man för Badou startade sin karriär ganska sent också. Ja, det gjorde han. Badojak var faktiskt med i samma viktklass som jag när jag vann mitt 10:e och sista SM-guld, vilket ägde rum i slutet på april 2003. Då förlorade han sin första match mot en kille som jag slog i semifinalen. Och då var han naturligtvis inte alls lika bra. Och jag var inte heller så bra då. Jag var i slutet på en karriär. Men efter det så blev han ungefär ett eller två år senare väldigt mycket bättre. Han utvecklades något enormt och vann 4 raka SM-guld. Och sen då boxades han då på i Kina 2008 då på OS då, men representerade Gambia, hans fars födelseland. Och blev sen proffs då, och att Floyd Mayweather kontrakterade honom då och betalar ut ganska mycket pengar ändå då, för att han vill, ja, han tyckte han ser väldigt bra ut. Det betyder att han har stor potential, jättestor. Är boxning så stort att
du kan fylla upp Globen på 13-14 000 personer. Nej. På biljettpris från 300 till 3 000 kronor som UFC. Nej, det kan man inte göra idag. Det kan man absolut inte göra. Vad som krävs för att man ska göra det är för att få en kille då, som Skoglund eller som någon av de andra också då, till en riktigt stor match. Då ska det vara mot en internationell storstjärna. Eller om de själv då besegrar internationellt mot dem så att de blir superstjärnor. Ni minns säkert allihopa George Scott då, när han var som störst i mitten på 1990-talet, tidigt 90-tal kanske till och med. Eller mitten på 90-talet var han gjorde med VM-matcherna då. Kan man få in två svenskar som gör det? Eller som när Arman Crunch möter Paolo Roberto då? Den matchen hade ju kunnat fylla Globen. Absolut, det är ju ingen snack. Men det är få matcher som kan göra det, men precis. Så är det ju. Men det vill till att vi har en svensk framgång innan. Alltså en Erik Skoglund som till exempel då har en större europeisk titel och en Badou Jack som kommer att utmana honom om den. Men boxning är fortfarande... Det är inte lika roligt som MMA, oavsett om du är boxningsfan eller MMA-fan. Det finns fler människor som vill kolla på MMA idag än vad folk vill kolla på boxning. Jag själv är boxningsfan, men jag tycker att kolla på Floyd Mayweather mot Guerrero. Det var 12 ronder av jab. I en MMA-gala, till exempel UFC, någon stor UFC-gala, då har du 12 matcher. Jag kan garantera att av de här 12 på ett år så är 8 utav 12 bra. Avslut, triangel, krig. Men boxning är det ju hur många matcher är det på de här stora galarna? 4 matcher? Det brukar vara 4 matcher. Kan vara någon mer, 5-6, men inte mer än sådana. Precis. Ja, det är 4 matcher och sen risken att det är 12 ronder. När 2 så bra motståndare möts så är det oftast... Du vet ju bättre, jag har ingen aning, men man tar ut varandra. Det som är lite dåligt med boxning, det som du är inne på tror jag, det är att när man gör en VM-match, en VM-gala, proffsboxning, en supergala som är riktigt stor i USA, så är det ofta 3 eller 4 VM-matcher. Det betyder att det är 3 matcher som är 12 ronder långa. Om alla 3 de går 12, 3 eller 4 går 12 ronder, då blir det väldigt tråkigt för publiken att se. Mm. Jag skulle själv också gärna vilja se proffsboxningsfighter, precis som då MMA, gå ner på 5 eller någonstans 8 ronder skulle vara bra. Kanske inte 5 då, men säg 8 ronder. Så att det är en bra grej som UFC har där, Ultimate Fighting Championship, den fria fightingen då, där man då har sina titelmatcher över 5 ronder, övriga fighter är 3 ronder. Ja. 12 3-minuters ronder, hur intresserar man en är av en boxningsmatch och hur bra boxning den är. Så det blir lite långt, lite tråkigt. Nu har det ju varit så i så många år, det var ju 15 ronder fram till för 20-25 år sedan ungefär också. Mm. Och en annan sak som jag känner, ursäkta jag avbryter, men en annan sak som jag känner är att det finns... Hur många organisationer finns det inom boxningen? Det finns väl IBF, VBC, VBA, VBO, VBD. Det finns ungefär 12 stycken organisationer som får världsmästare. Det finns 3 stora organisationer, 4 som räknas. De heter VBA, VBC, IBF och VBO. Men i boxning, och det är lite synd, vad som däremot räknas mer numera än själva organisationen, det är att varje boxare själv gör sig själv ett namn då, och gör, han gör organisationen stort, så att säga, den här respektive boxaren. Och det är också anledningen till att väldigt få boxare tjänar väldigt mycket pengar, men de som tjänar väldigt mycket pengar istället då, för att de får oerhört stora tv-intäkter. Och sådär. Det finns olika hybrider som dyker upp inom den här sporten, och du Patrik hade faktiskt hittat en ny där man kör en form av thai-boxning med MMA-handskar i bur. Ni ska få se ett klipp nu. Head kick Jordan Thai. He is far from done, Andy. It's not over just yet, is it, when they're throwing bombs like that with just 4-ounce gloves on. Mixed martial arts gloves. Inside the cage, but under Muay Thai rules. Again, Parr just circling to his right. Let's the left kick go again, trying to get it. Number 4. Vem är Parr av de här? Det är han till höger i bild. Och det här är alltså en variant som han själv promotar då, som heter Caged Muay Thai. Som alltså är thai-boxningsregler fast med MMA-handskar i en MMA-bur. Och det är klart att med de här handskarna, det är inte det att man slår hårdare för att man har tunnare handskar, men det är svårare att skydda huvudet i första hand då, både från slag och sparkar med de här mindre handskarna. Roger, vad säger du om det här? Du som har kommenterat väldigt mycket. Absolut, visst är det så. Och det är så att anledningen till att man har handskar just i boxningen från början, det är ju för att slippa de här ytliga skadorna så att ögonbrynen spricker, blir sår i ansiktet och matchen bryts på grund av det då. Men det här tycker jag ser väldigt underhållande ut. Och det här är alltså en ganska ny företeelse. Det här är en match från i vintras som vi såg nu då. Och han ska gå match snart igen i samma format. Men hur är det en organisation som har startats upp då det här, eller? Ja, det är en organisation som kallas då Caged Muay Thai.
där John Wayne Parr själv är en av arrangörerna. Man, vill man ha biljetter dit så mejlar man johnwaynepar@hotmail.com ungefär. Det är inte de största galorna i världen. Men det är en ganska intressant hybrid hur MMA har liksom då smittat av sig och på något sätt lockat fram lite varianter från kampsporter. För jag menar, går vi 15 år tillbaka så var MMA mycket, mycket mindre än vad thaiboxningen var då med K1 och hur stort det var. Och jättegalarna i Japan och John Wayne Parr var ju i allra högsta grad inblandad i den cirkusen på den tiden. Men jag tycker det här, dels är det en extremt underhållande match, ganska mycket för att John Wayne Parr är en väldigt underhållande fighter. Men en intressant hybrid som sagt. Ja, får kolla upp. En sista fråga till dig, Roger. Vilken boxare skulle klara sig bäst i en MMA-match? Pratar vi hela världen så tror jag att någon av bröderna Klitschko skulle klara sig bäst, de två tungviktsvärldsmästarna, av den enkla anledningen att i tungvikt så är också MMA-standarden lite lägre, precis som den också ofta är i boxning då. Och de har båda två varit väldigt duktiga i kickboxning redan från början av sina karriärer. De inledde sina karriärer i kickboxning när de var 13-14 år. Så jag tror att de skulle ha bäst chans av de bästa boxarna att spöa vem som helst i världen då, i motsvarande viktklass då. Mm-hmm. Och fruktansvärd fysik på båda två. Det är ingen som kan mäta sig med den. Nej, det är det inte. Men de är också så vana vid att fightas med både slag och sparkar. Och de har ju haft boxning. Och det är det de har tjänat pengar på. De är lika bra på kickboxning också. Så att... Okej. Får se om vi någonsin får se det. Det var faktiskt allt som jag hade för idag. Tack Roger för att du kom till panelen. Ja, jättetrevligt att få ha dig här. Patrik, Hesse, alltid lika kul. Tack. Glöm inte att följa oss på Instagram och Twitter och även på Facebook. Ni hittar oss under Kimura Sweden på Twitter och på de andra är Kimura SE. Mitt namn är Paul Elvaje. Vi ses nästa vecka på Kimura. MMA-panelen presenteras i samarbete med Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Och MM Sports.